hear somebody knocking on your door. If you see something falling across the floor, baby, it'll be me. And I'll be looking for you. If you see a head a peeping from across that hole, if you see somebody climbing up a telephone pole, baby, it'll be me. And I'll be looking for you. Gonna look on the mountains and in the deep blue sea. Gonna search all the forest, looking at every tree. If you feel something heavy on your fishing hook, if you see a funny face in your comic book, baby, it'll be me. Ja, vi har ingen. Gömma flaskorna var ni vill, men inkommer de inte. Höjdpunkten egentligen, det var ju egentligen, det var tycker jag när man träffas många, att det var fest och man åkte någonstans, alltså gjorde någonting. Vi hade ju såna här strandparten, grillparten och grejer. Vi hade ju som midsommarhelgen då när det var Dalarna och det här. Då var det ju jävligt roligt. With no particular place to go. Riding along in my automobile. I was anxious to tell her the way I feel. Många är ju faktiskt egna företagare. Det är rätt lustigt att se. Många av mina gamla kompisar, de är det. De har elfirmer, rörmokerifirmer, bilfirmer, alltså kakelkillen här och byggfirmer. Det finns massor med egna företagare. Många naturligtvis har ju, som jag har ju försvunnit så att säga, som har fastnat helt i det här med familj och glömt bort sina. Och det hör jag ju på dem jag pratar med, de vill ju inte ens komma ihåg den där tiden. Skäms lite grann över det, tycker man lite synd. Det var en ganska kort intensiv period, jag tror jag en par år, som var riktigt mycket så att säga. Så vi levde ganska... Ja, hårt ut i livet. När man hade raggarbil, spelade ingen roll om den var kanonfin och hur bra skick den var på den. Att den var, ja, alltså snygg och proper så att säga. Va? Så vart du raggare på stan åtminstone. Idag kan man ju faktiskt se folk som även kan tycka att en gammal amerikanare kan vara snygg så att säga. Men kommer man ner på stan med den här, då spelar det ingen roll vilken åldersgrupp av människor där. Den tycker alla människor om, tror jag. Det är en sån där pojkdröm som man har lyckats förverkliga när man blir lite äldre. Man kanske skulle klä sig lite annorlunda. Man ser, åker runt på bilföretag så är ju de flesta, det är ju kostym eller då med bläser eller något sånt där. Då. Men jag brukar ha det ibland, jag också på jobbet, men egentligen trivs jag inte riktigt bra den klädd. Jag vill vara lite mer fritidsklädd så att säga. Jag har inget tövers för såna här
översitta direktörer som tror att de är för mer än vanliga människor. Mina kompisar, de har ju vanliga yrkesarbetare allihopa. Och jag tycker jag är det jag också i och för sig, fast med något företag. Det är som snurrar nu på bilförsäljningen så det är otroligt faktiskt. Det är jättebra. Det är svårare att köpa bilar än att sälja nu. Och för ett år sedan då var det precis tvärtom. Det gick nästan att sälja bilar. Det har varit flera år och det har varit jävligt dåligt. Ja. Ska vi gå in och bryta armen på taket? Ja, nu kommer det bästa av allt. Annika och jag har en massa kort från den där den tiden när vi var ute och körde dragracing. Hon körde ju många år. Jag körde ju själv först, men det var så besvärligt det där. Man skulle både köra och meka. Det så att, eftersom jag tycker om att skruva då, så var det, då var det skruvningen istället då, som tog över handen. Ja, kom trea i Mantorp bland annat. Och då stod det bland annat en ganska rolig grej som jag stolt över. Annike, affischnamn. Och Mantorp räknas ju till de största tävlingarna i Sverige. Och Piteå kom jag etta. Fick man ju stå och skaka skumpa. Så det var ju väldigt roligt. Jag tror jag kom upp i 240. Men det känns inte. Det blir en vana. Varför slutar du? Ja, bland annat separera från karln min. Då hade jag ingen bil kvar. Och man har inte råd att hålla på med sånt ensam. Det är en dyr sport. Har inte du alltid blivit riktigt sådär som man har tänkt sig egentligen? Tyvärr. Egentligen är det bästa, vet du, det om man... Det hade varit perfekt egentligen. Man träffar en sådär som jag, Annika här då. Och så skulle man bo tillsammans och leva tillsammans hela livet. Det vore ju egentligen enklast för alla människor om det vore så. En partner hela livet, som svanarna, tills man dör. Eller? Ja, men jag tror faktiskt det. Det kanske inte alls är så tokigt. Det skulle ställa till betydligt mindre trassel, tror jag, i världen. Hon bor ensam, hon också. Ja. Hon har ju haft pojken hela tiden. Kan du ha ett järn? Du blir så död när du får järn i det där. Du bara slåss och skriker. Vad ska du ha för dricka då? Nu måste vi packa om det. Rakt ner ur ringbyn. Lägg av! Gamla goda tiden. När man var ute. Då tänker man, åh. Det skulle man vilja uppleva igen. Det är likadant om man är ute en sommarkväll och man ser jänkan och det. Då liksom får man den där känslan att... Ja, det här ska jag vilja göra igen. Det var liksom något visst. Det var roligt. Raggarsvängen i Sundsvall, runt Affärsgatan och torget, och runt igen och om igen. Här kör varje kväll raggarna, men också många andra sysslolösa bilister.
Ja, då har man varit uppraggad en fredagkväll. Och sen var man liksom med i gänget. Nej, det var väl liksom man behöver vara medgörande. Ja. Var väl det för. Är det så för de flesta tjejer att de träffar någon kille som tillhör raggarna? Ja, jag ska tro att det är. Vad säger era föräldrar när de har hört att ni är med i raggarna? Nej, de säger ingenting. Min mamma tycker jättebra om Kent. Ja, mamma är helt tokig i öran hon. Nej, men från början. Det är inga problem med brillan i alla fall. Från början var hon elak. Göran var ju 20, han var ju 5 år äldre än mig. Men hon en gång hade träffat honom och lärt känna honom så var det ju bra. Det var lugn. Ja, då var hon ju lugn. Och liksom det där, och hon ville alltid prata om Göran innan jag gick ut och se till att Karina är hemma klockan 1 och sådär och skjutsa hem henne och ja, sköta om henne då. Och tillsammans med Göran då i nästan 5 år. Jag tror ju inte på det att man kan träffas när man är 15-16 år och att det håller. Det gör jag inte. Man är för barnslig alltså. Ja. Det tror jag. Men. Vad var det som var så fint med honom då? Med Jörgen? Du hade någon riktig vräkig bil så du fick något sådär, eller? Nej, det var nog inte så väldigt vräkig heller. Det var det inte. Det sa bara klick. Ja, det gjorde det. Från bägge håll. Och han hade ju sagt också till någon kompis att när han såg mig att henne ska jag ha. Vad gjorde han för att få det då? Jo, det var ju då jag stannade och frågade. Vad jag pysslade med och vad jag skulle göra om jag ville åka med en sväng då. Och det gjorde jag då. Och sen då åkte vi hem till mig och fika och sådär. Och sen den dagen har vi varit tillsammans. Snart 20 år. Så var det. Ja, eftersom man började vara ute tidigt och inte brydde sig så himla mycket om skolan så fick man ju läsa då. Som vuxen då. Så jag gjorde det där då. Gick på komvux och läste upp betygen och sen sökte jag in då som till barnskötare då. 2 år i gymnasielinjen. Och nu har jag jobbat som dig 10 år då. Men. Jag gör det här och så ropar du på mig när du är klar. Jo. Jag kommer inte ihåg nu vilket år det var. Men det är en. Får inte upp dörren. Men då måste nog mamma gå in och säga. Åh vad mycket roligt jag hade. Bara den där känslan. Och träffa kompisar. Jag vet väl själv viktig kompisar i den där åldern. Man vill ju ut, det drar ju. Man vill ju ut och träffa folk. Att det händer någonting, att det rör på sig. Ja, och sen den där liksom känslan att träffas ut och åka bilen. Man tyckte att det var häftigt att åka de där stora bilarna. Men sen är det ju så också det här, va? Det var ju liksom mycket. Wow! Det var ju så. Många som ser ner på raggare. Usch, vilket pack och sådär. Ja, mycket bättre än andra killar då. Hur då? Ja. Nej, men liksom. Det är mycket bättre, jag vet inte. Vad är det som skiljer dem från andra killar då? Ja, men liksom när man är alla känner alla liksom alla. Ja. Mm. Men de är ju så stroppiga de andra och såna där snobbar jag tål inte då. Ser du då? Ja. Jag tycker att de är mycket vänligare stämmer för dem. Och bra har det gått för oss allihopa, tror jag. Det är väl på 3 stycken kanske, men det är väl inom alla kategorier. Och sammanhållning, så där ungdomarna som var då när vi var ute, den var ju helt enorm. För det kunde ju vara 100, 150, 200 personer, om man tänker nu då. Man börjar räkna efter hur många man känner då. Det var också så där, 100%. Timlagat? Ja, tack. På ketchup. Tackar. Tackar. Det här att man var raggare, det är ju en sak och det här rykte som går om en och allting. Men samtidigt så var det väldigt ordentliga ungdomar. Det var ju aldrig knark och allt sånt där, det är tabu, det får inte vara. Det kan ju vara öl och någon drack
grogg och sånt här. Men bilarna, de sköttes upp helt perfekt. Så att det var i ordning sinne, det fanns. Och så att jobba, för att annars hade vi inte råd med bilarna. Hej. Hej, hej. Du äter i din egen kiosk. Nej, jag levererar varor, ja. Jaså. Jag äter med lite saker. Ja. Hur många år har du ute? Ja, ungefär som Britt-Marie. Vi träffas ju på stan och sen har vi hållit ihop. Mm. Fortfarande ihop. Mm. De vågade inte ragga upp mig där. Jag stod utanför forum med en grön kappa. Och så var det Ole, Lennart och så Tony. Och de sa, den där tjejen där ska ta fråga om jag vill åka med. Men det var ingen som tog det, så det såg så fin ut att ta med. Var det många som var intresserade av Lennart? Ja, det var det faktiskt. Man fick på Lifetime. Han var snygg. Ja, det var han. Nej, men fortfarande. You got me saying the moon. The moon and dawn on the shine. Dream is gone out for the night. Nothing left for me. Och på formen så vill jag ha sin drama tjena. Baby, hope again. I never felt more like running away. Why did I go? I didn't stay. Men när du ville skaffa dig ett barn? Så det var typ bara som det var. Jag fick barn väldigt tidigt. Jag var ju väldigt ung. Och men, hur gammal var du? Jag var 16 år. Och det var inte så konstigt då heller tycker jag. För det var väldigt många som fick barn. Just då. Det var väl den frigörelsen precis på 69-70 kanske. Men det beror nog inte på att man var liksom lösaktig. Det tycker jag inte. Inte det. Utan man hade liksom ordentligt kring sig. Vill du ha familj? Ja, då ville jag kanske inte. Det var väl både och då. Drömmen var väl naturligtvis att flytta hemifrån, men det fanns inga möjligheter. Jag bodde ju kvar hemma hos mina föräldrar till att jag var 19 år då. 18 var jag förresten. Och mitt andra barn fick jag när jag var 19. Det har ju gått bra, men det kan mamma var ju, arbetade ju inte. Och min svärmor, hon hade säsongsarbete. Sen så har ju barnen naturligtvis alltid gått först. Det var ju, min man han bodde i garage första åren. Det var ju lika viktigt för mig då med att bilen som idag, där är det så jätteviktigt att killarna ska vara med i tvättstugan och de ska dammsuga och tvätta fönster och göra precis allting det här. Vad som var viktigt då när vi var unga, det var att bilen var så skick. Och så barnen naturligtvis. Så jag skötte barnen och Lennart skötte bilen. Myten om raggarna som bråkiga. Känner du igen den eller? Ja, det vart väl lite överdrivet med Sundsvall, att de var speciella. Va? Mm. Det tror jag inte att de var. Men Sundsvall vart väl känd utav en stor del av Sverige. I pressen och så? I pressen och även bland andra raggar va, så visste de vem Sundsvall var. Ja. Idag vet de nog inte vart Sundsvall ligger. Alltså ni hade rykte över hela landet? Ja, inte hela landet, men en del av landet var. Det var väl tack vare pressen, de skrev mycket och det var väl kanske det som var roligt också då, att de skrev när de for till Härnösand och ju mer det vart uppslaget, ju roligare var det kanske. I'm gonna keep a shake, I'm gonna keep a move. I don't do grandma's dial, I'm a real wild child. Don't you grandma's dial, I'm a real wild child. A real wild child, a real wild child. Wild child. Vi hade fått ett namn som klingade över hela landet. Mm. Och det var det Spinning Wheel. Så om man Spinning Wheel, då visste de jag har det om det. Den där Sundsvalls gangstarna. Det är ju... Och innan den benämningen fanns överhuvudtaget va, så hade vi det här, hade resit till olika städer. Men visst, det sommaren kom 17 maj, ja då var det en resa till Norge. Sen visste vi att det kom stockholmarna upp, ja då var det internt slagsmål. Sen så ska jag in mot stockholmarna. Vi kunde falla ner till Hudiksvall till exempel, Östersund och Övik och det. Ner till Örebro till. Sån. Då får man ett gäng runt. Men det var ju också inte så där stort som de försökte bygga upp.
Visst fanns söp vi på helgerna. Det kunde bli både fredag och lördag. Söndag var en dag som var dålig. Måndag. Var ju killarna på jobbet. De skötte i sitt arbete. Fast folk trodde ju inte det. Därför att raggarna i stan, det var ju bara gangster egentligen. Asociala människor. Det var ingen som funderade på men hur i helvete kan asociala människor ha råd att ha bilar och ha dem i sån trim de hade. Inte fan fanns någon förälder som gick och köpte en jänkare åt sina ungar. Utan de fick ju jobba åt den själv. Vi försökte på massa sätt att få bort stor del av stämpeln våran. Att vi var ju bara fan vanliga ungdomar. Men vi ville ha kul. Och vi ville ha kul på vårat sätt. Vårat sätt det var ju bilen i centrum. När man far upp ett gäng så är det lite provocerande. Om man kommer upp till en annan stad. Och det var ju liksom motsättningar mellan Härnösand och Sundsvallsräddare. Regel blev det bråk. Jag vet inte varför det var så. Det var ett väldans tumult där liksom i tamburin innan de, vid insläppet va? Vi kom ju aldrig in. Då hade vi gett oss att vi skulle in. Det var bara så. Det gick som en löpeld där uppe hos oss. Att en av killarna har blivit slagen. Och det har varit hatstämningen. Den stegrade sig hela tiden. De bara liksom slog vilt med batongerna gjorde mig. Och jag fick en smäll över kinden så jag ramlade omkull. Jag kommer bara ihåg att det var 4-5 stycken poliser som tog tag i mig. Sen åkte jag in på polisstationen. Händelserna väckte stor uppmärksamhet i hela svenska pressen. I polisutredningen förhördes 115 personer. När den var klar frikändes TV helt från all skuld till bråket. Lasse och jag vi blev förhörda i Stockholm och vi blev förhörda av mordkommissionens ordförande. Som vi klarade man vid utredningen hos polisen. Åh herregud. Det är nästan i klass med mordet på Palme. Men vad gav det dig, positivt och negativt? Ja, negativt. Det var väl att... Ja, det är svårt att säga. Jag var till en märkt människa. Var en jag kom så visste de vem jag var. Och visste mig inte på en gång så sa jag namnet någonting som började tugga och fundera på. Jaha, så det är den där killen. Och då hade man ju lite svårt. Man missade jobbet, till exempel, på det. Eller att man figurerade. Jag hade svårt att få körkortet, fast jag hade lämplighetsintyg och liknande. Men vad var det som var bra? Efter några år då så utbildade jag mig då inom behandlingsdelen. Alltså på ungdoms med sociala handikapp. Med ungdomar kanske som är på väg att falla ur ramen. Som har svårt, kanske hade svårt i plugget. Togs inte om hand utan blir lite vildhjärnor ute. Utan alla har ju resurser. Va? Och släppa ut resurser i onödan som du inte har nytta av. Det är helt onödigt. Det behöver aldrig hända egentligen. Och då hade man ju idé vad man skulle kunna jobba med på ungdomsdelen. Att försöka plocka ihop dem, plocka upp dem. Och låta dem visa att även jag har någonting och, som jag kan vara stolt och som är värdefullt. Bara få chansen att visa det någon gång.
Men jag tror att är man ute med ett gäng som är schysst, då blir du schysst behandlad och du behandlar dina kompisar schysst. Så är det sån ärlighet som jag hoppas att det är bitar som har tagit med sig livet ut. Hur länge har du varit raggare då? Jag började ju när jag gick i skolan, för det började med första bil. Jag gick i skolan. Så jag var med från, liksom, från början. Jag har väl pulat på mig lite av varje. Och sen har vi bara varit gott eftersom, eftersom. Jag hade ju flyttbussen då. På 78 till 81 hade jag det. Sen har jag väl hållit på med lastbil och traktor lite av varje. Och hur började du med det här då? Ja, man halkar bara in på det här. Var tas den här då? Den är gett. Ja, jag har väl haft fem matfors. Så är delägare av taxibilarna. Det är väl det jag har. Jag tror jag på mig mer. Jag hinner inte med mig. Den där tiden då du var raggare. Jag minns att du råkade i slagsmål. Det var väl någon bråk där uppe. Så gick, var man, är man ju nyfiken om man är halvföljd. Vet. Så man gick in lite och tittade. Vet. Och därefter vart fick jag mig med smällen. Sen slog jag tillbaks och därefter vart. Vad hände sen då? Ja, vi var ju... Det var ju att släpa ut den och så var det 4-5 man på en ute. Och... Blev du tagen av polisen då? Nej, men efteråt. För att de letade ju in med vissa kläder. Då tog han tröjan min då och så pälsen min. Det var ju bara det att jag var så där då. Och han var så redan då. Så han klarade sig inte? Jo då, han klarade sig, men sen var det en som knasade på honom. Så då nöt de ju han i morgon där jag skjutsade han på jobbet då, för då stod ju snutan där. Och tog han sig innan jag hann hem då. Då kom han ju bara bak efter och skulle ha tandborsta där och för då var han ju häktad. Men sen dess har du inte haft någon misshandel? Nej. Jag har hållit fingrarna i styr. Många säger att det var så roligt tid och så talar om att det var så kamratskap. Jo, det var ju faktiskt mycket roligare då än nu. Tycker jag. Nej, det var ju hemskt mycket att jag fick köra då, för Jonny hade ju ingen körkort han då. Och det var ju alla konstiga modeller och modegenrer och växellådor och allting. De betraktade dig som en bohem redan då? Jo, jag vet. Jag gick alltid för mig själv, jag vet. Jag gjorde alltid det jag ville själv, sen började jag med dem och de andra. Så. Det gör jag än idag. Vill jag börja klockan 9 på morgonen, vill jag börja klockan 6 på morgonen, det är upp till mig, du vet. Du bor i bussen? Ja, jag ligger i bussen. Under veckorna, under helger och allting får man köra året runt. Lönar det sig? Ja, ibland går det bra, ibland går det dåligt. Det är som att smälla man får ta det. Det är bara det. Tjenare, men helvete. Ja? Fan, då blir det knäppt då. Ja, du med. Nej, det tror jag bara det. Fan, det är länge. Jag ser min äldsta lotte här, skulle jag säga. Hon är inte... Hon är 17 mass nu. 17 år. Det är min yngsta. Det där att ha familj. Det här är roligt. Grädden på kakan det. Jo, det är väl det livet går ut på, att man ska ha barn. Och... Ja. Som ska ta över efter oss. Ja,
Men för innan man bildar familj, då måste man få röra på sig lite grann och känna att sina egna vingar bär. Och även om det blir lite bus så är ju saken inte oskyldigt. Men man måste få röra av sig lite grann. Jag är inte på en fotbollsplan så måste jag kunna få göra det någon annanstans då. Träffa kompisar. Vad hade du för framtidsplaner när du åkte runt i bilen alltså på den tiden? Ja, jag hade ju mitt jobb. Jag var ju rörmontör och jag skötte ju det. Och sen dök det här utlandsjobbet upp och sen försvann jag från Sönsvall. Klubben hade ju upplöst och sen satsade jag på mitt jobb. Och... Var var det? Vart åkte du? Tjeckoslovakien. Det var då ett varuhusbygge som man gjorde där. Och vart erbjuden. Jag och en kompis till då ifrån där arbetsplatsen där vi jobbar och åkte tillsammans. Så var där ett år och det var ju bra för att man var borta ett år så fick man ju skattebefrihet i Sverige. Så att vi hade sparat rätt mycket pengar. Det som gjorde att man hade lite och kunde börja studera lite så här. Vad studerade du till? VVS-ingenjör. Eller 4 år i teknisk linje gick en VVS-utbildning. Det väckte inget intresse för politik? Ja, lite grann alltså. Under 60-talet så var man ju motståndare mot USA. Va? Och då var de här, alla raggare var templat som USA-fanatiker. Fanatiker. Bara för att man hade amerikanska bilar och en amerikansk flagga på bil. Men vi var inte säkert att alla hade den uppfattningen. Men vi var jävligt bra att ha när USAs första färgade ambassadör i Sverige. Jag kommer inte ihåg vad han hette där. Han var här i Sundsvall i alla fall. Och snutarna var rädda att det skulle barka iväg någonstans. Så det törs man väl säga idag i alla fall. För då sa de ju, bar de med oss. Bakväg va, om vi kunde vara med lite på strategiska ställen. Och mer eller mindre stötta undan de här motdemonstranterna som är fnällarna och det här. Kom du ihåg när vi varit inbjuden till Moderata Samhällspartiets möte på Stadshuset? Ja, konferens då. Ja, det var någon typ av konferens då. Du fick inte säga något? Nej, jag fick inte säga många ord inte. De tystade ner oss direkt och sen diskuterade de problemen. Men vi skulle sitta med som marionetter, för nu var vi visa upp 2 stycken värstingar eller något. Ja, det var något sånt. Jo, det kommer jag ihåg. Du fick säga det något. Det var mest otroliga jag var med om. Ja. Det var fritidsnämnden som sa att om vi bildade en klubb, va, en riktig styrelse, så var det stora chanser för att få tag i en lokal. Va. Och... Men då måste vi träffas en kväll och välja styrelse och sådär. Så fick vi vara en kväll ner på Mysak. Tills vidare har stans myndigheter låtit klubben få 2 kvällar i veckan på en av fritidsgårdarna. Klubben sköter själv en servering. Ge mig 2 flaskor. Och klubbmedlemmarna i sina egna diskjockis och gogoflickor. Det var min dåvarande chef som kom ner på fritidsgården och frågade om jag var intresserad, om jag kunde tänka mig att ta hand om dem. Jag var nervös, det kommer jag ihåg. Jag tyckte de var gammal. Många av dem och det var liksom inte direkt den typ av ungdom då som jag hade jobbat med. Jag visste inte hur jag skulle klara av det där, jag var ju bara drygt 20 år själv. Men det var ju en utmaning och samtidigt. Och när du mötte dem, hur var det då? Ja, de tog bort all den här nervositeten från mig. För de var så tacksamma att ha någonstans att vara. Och de visade det också. Och de ställde ju upp på de regler som var då ifrån fritidsgårdens sida och det var raka, schyssta tag hela vägen. Och jag vände mig mycket till dem och bad om hjälp. Jag var ju ensam men så att det var ju många gånger jag behövde hjälp med diverse saker. De ställde upp direkt.
De fick ju ett rykte över hela Sverige. Ja. Det tycker jag är ett oförtjänt rykte som raggarna har. Jag kan ju bara prata om hur jag har upplevt dem där. Det är det närmaste jag kommer raggarna. Men jag tror många gånger att folk hade förutfattade meningar om dem. Och det, jag minns bland annat att vi hade danskurs för dem. De skulle lära sig att dansa, raggarna. Och vi övade att dansa. De dansade med varandra för att fattas lite tjejer. Men vi lärde oss att dansa i alla fall. Men sen var det kanske några tår man trampade på sig där. Men det var liksom känslan bara. Ja. Vi kunde väl lite sån där bästa stegen av oss. Det var ju liksom ingen Fred Astaire någon av oss kanske. Men hade ni danslärare också då? Ja, jag. Var du? Ja. Jag dansade en gammal dans. Nej, foxtrot. De skulle lära sig dansa foxtrot. Ja, det kommer jag aldrig glömma. Men de lärde sig? Jaha. De hade ju dans själva sen då liksom. Men de hade väl liksom aldrig tänkt sig att de skulle prova. Och det var samma sak när de fritidsgårdens ungdomar skulle utmana dem på hockeybockey. Och jag antog utmaningen och det var ju bara så att många av dem hade kanske inte åkt skridskor sedan de gick i skolan. Och man kunde ju liksom inte backa för såna här små fjortisar då som gick på fritidsgården, utan det var ju bara att öva. Så vi åkte till en skridskobana när de släckte lyse på kvällarna och så körde de. Och jag minns att jag satt med i snödrivan och skrattade så jag tårarna rann mest de övade. Men vi hade match. Och det var hade de här mindre ungdomarna, de hade hemskt kul för att de hann ju åka runt banan ett varv de innan våra stora raggare hade förflyttat sig nästan. Men vad hade hemskt kul. Då skulle vi utöka till 3 kvällar så vi skulle få en fredag då. En på helgen. En lördag va? Lördagar va? Då var det ju, så var det uppe 2 första lördagarna och grabbarna var glada. Det var lite för mycket dricka va? Och då kom det ju alla möjliga krimmar och allting in där och titta. Och sen var det bara, vi hade uppe 2 kvällar på lördagen, sen var det stängt på lördagen. Då var det förbannade allihopa. Jag tänkte, nu ska vi få ner och liksom göra demonstration på Mysak, för att man ska inte stänga bara för sån där anledning. Ja, vi var väl en, ja, 100 ungefär. Cirka 100 stycken som åkte ut dit. Vi gick in, vi vet. Så var vi där inne, vet. Så var det någon trams med en utav som jobbar på gården där. Så vi körde ut han, vet. Stängde dörrarna. Ja, och sen kom ju alla poliser och allting och började knacka och bryta på dörrarna. Skulle bryta in alla dörrar som fanns där. Ja, till slut öppnade vi ena dörren som kom in, vet. Då kom de in med hundar och allting bara släppte loss. Så låt dem äta hög bara. Never look for trouble, but I never ran. I don't take no orders, no kind of man. Jo, jag tror jag fick för våldsamt motstånd. Jag vet inte om man är våldsamt motstånd under 5 poliser som där inne på polisstationen. Det är inte så lätt att göra någonting. Nej. Stryk fick jag i alla fall. Fick stryk? Ja, det fick jag. Och polisen? Inne på station? Ja. Batong slog de. Slog här. Det var alldeles blå här. Ja. But if you gonna start a rumble, don't you try it all alone. We gonna leave her. Vi hade sökt den lokalen, ja. Ganska tidigt. Nästan på en gång vi började klubben. Som studenterna har nu. Och sen fick vi reda på liksom att studenterna hade fått det så pass fort då. Så vi tänkte att, och så hade de ju klagat på att vi kunde inte vara där för att det fanns ingen reservutgång. Inga toaletter som räckte till och sådär. Så satt vi på stan och tänkte att vi ska gå upp och titta hur det är då. Vi knallade upp hela gänget dit och satt oss och tittade liksom. Gick de inte och kollade hur toaletter och sånt där var. Och till slut kom ju polisen naturligtvis och kastade ut oss därifrån. Du tar de här kommunalgubbarna som sitter här uppe. Det ska vara hur lätt som helst för dem att kunna säga att nej, nu måste vi hjälpa de här grabbarna. Okej, det är inga idrottsmän utan de har ju intresse för sig själva då. Det är bilar som existerar för dem. Fanns det någon som kunde ta hand om papporna och lägga upp det
i deras möten. Då ska det gå hur lätt som helst att lägga fram. Men de törs inte. De vet att här sitter jag och har blivit invald. Va? Och allmänheten har fått taskig syn på raggarna. Tar jag papperna nu och ska hjälpa med raggarna, ja då kanske jag sitter taskigt till med nästa val. De törs inte hjälpa oss. Vi har fått den uppfattningen av dem. Och sett på andra ständiga politiker då, tar hand om pappen och hjälpt grabbarna. Ja, de har ju fått sig. De har till och med fått nybyggen liksom. Hur kom du in på att ha att göra med raggarna då? Ja, dels var jag ju otroligt ungdomsintresserad. Jag drev ju tesen att det skulle finnas en ungdomsgård i varenda liten vrå här i den stora kommunen då. Jag arbetade med att ta över kommunalhusen till ungdomsgårdar, bland annat Alnö och Selånge fick lämna sina kommunalhus till fritidsgårdar. Och trycket naturligtvis då från den här gruppen ungdomar när de såg att många andra ungdomar fick bra förutsättningar. Då kom trycket ännu mera. På vilket sätt kom det till dig då, trycket? Ja, det var ju lokaler framförallt som de ville ha. Och vi försökte ju göra det enda rätta då, att skaffa dem en möjlighet till lokaler. Även om det var svårigheter. Ni är välkomna hit då. I Sundsvall finns en samrådsgrupp för att lösa Spinning Wheels problem. Det går rykten om att kommunen eventuellt tänker köpa in en fastighet nära flygplatsen för ändamålet. Men efter ett års förhandlingar finns ingenting beslutat och Spinning Wheels kräver klara besked. Hur ska vi kunna fungera utan att ha en lokal? Det blir så 69 då. Styrelsen splittras va? För att vi inte hade, ska stå ut på gatan när styrelsen stannar träden och prylar. Nej, men jag säger att man har ändå tagit en ställning i fritidsnämnden att man vill visa sig positiv. Att man sen inte har löst vissa problem som hör samman med den dag man eventuellt får en egen lokal. Det håller jag med om att det borde vi kanske ha diskuterat. Mycket tidigare. Största felet är att ni inte har tagit reda på om vi får vara i den där lokalen som ni ska köpa nu. Det är 3 kommuner som äger. Har ni tagit reda på om Luftfartsstyrelsen godkänner att vi är där ute? Om ungdomar får vara där överhuvudtaget. Jag kunde inte förstå i alla fall det ni sa tidigare när vi hade ett möte. April månad, det var sista månaden för köpförhandlingen och då måste förhandlingarna var totalt klara. Du får inte dröja ut en dag extra. För då ska det vara klart vad kåkarna ska gå till. Ja, det är den 3 maj nu. Jag kan ge dig beskedet att det är klart, men man har inte kommit överens om tillträdesdatum. Vad är det som är klart då? Att du ska tillhandla oss eller? Nej, att man har köpt. Men det skulle vara klart för våran. Ni verkar ju så desorienterade. När man berättar det här gång på gång för er så verkar ni fullständigt, ni vet ingenting ändå. Bara på det sättet att om en kommun köper en fastighet så kan man ju inte gå ögonblickligen och göra den fastighetsköpet. Utan här är det en förhandling. Till slut så är båda parter överens om ett pris. Och det har man blivit nu. Nu är man alltså preliminärt överens. Jag minns Folke när han stod och ljög rätt upp hos ansiktet. När han visste att beslutet var taget redan. Att fastigheten var redan borta. De var ju otroligt förbittrade för att de inte fick någon lokal. Du minns detta? Ja. Och inte minst var de förbittrade på dig? Oja, helt riktigt. Det stämmer. Och sen tror jag då, när det hade gått ungefär 4-5 år, så mojnade det heta intresset från de som stod i spetsen. Det mojnade helt enkelt och så småningom så sjönk det undan. Ja, de höll på en ötter på ett sätt till slut så ledsna vi var. Det var väl en utnötningstaktik som körde. Flottningsföreningens gamla förläggningar och verkstad är enligt rykten kanske det som ska bli den åtrådda motorgården. Men ingenting är bekräftat. Beslutet kan ta lång tid än och under alla omständigheter måste husen rustas upp ordentligt. Några av styrelsemedlemmarna från Spinning Wheels har åkt om 3 milen från Sundsvall
för att för första gången se stället på nära håll. Tvärmysen, den lokalen där borta ska passa jättebra. Vilken då? Mässen. Ja. Bakom den här kåken. Ja. Vad skulle man kunna göra där alltså? Ja, fik. Man kan göra diskotek och så är det ett stort kök och grejer. Så öppna spisen. Då går jag till tvärmysen. Så har man garagen här borta. Ska det vara en bit med den? Kan inte vara revarna, för då dundrar det och smäller man ska hålla på den. Somrarna kan man ju, stort sett kan man ju vara där, man kan ju bo här. Och semestertiden, här i sommar. Göra den här lägenheten, den här kåken. Det är bra, då kan de inte komma in tjack heller. Nej, säg åt dem, de får skifta och får bo här 14 dagar. Då får de leva hur som helst. Grilla korn och grejer. Nej, men jag tror det här ska vara tvärmysigt. Herregud. Det finns ingen som kan klaga på oss. Det enda vi kan stödja är flygplanen. De kan väl aldrig se oss landa och... Men jag trodde vi så jävla hårt. Jag tror att det här har kunnat vara en samlingspunkt än idag. Det kan ha varit en början i alla fall till att göra någonting. Sen har vi kunnat utvecklas mer och mer. Va? Men... Någon samlingsplats skulle vi ha kunnat haft i alla fall. Jag inte ha huset sett ut så här i alla fall, byggnaden hade. Nej, det tror jag inte. Definitivt inte. Den har varit upprustad. Va? Jag hade ju alla yrkesgrupper i klubben som har hjälpt in med det här. Va? Ja. Och på gräsmatta där vi låg. Och... Snacka. Ja visst, fantisera att framtiden såg jävligt ljus ut. Kommer det bli tvärsnyggt här? Nu ser det lite kabbigt ut här, men här innan får vi fixa upp det här. Ja, inga böller, inga snutar, ingenting. Oj, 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 det är rena paradiset det här. Men det är det ju. Finns det traktorer vi kan ta fram allting. Och plana ut här. Och de ser på fasen sedan också. Då kommer det lätt att gnälla att vi ska flytta, men då ska vi här ute till turistattraktionen. Nej, jag tror på det här, ja. Ja, de verkar ha gett oss chansen. Man trodde sig inte tro på den sortens ungdom. Jag bara hoppas att de tänker annorlunda idag nu. Good Lord.